Tjena! Karro från orienteringslandslaget här. När man springer mycket orientering så är det lätt att skada sina fötter. Vilket jag har väldigt mycket erfarenhet ifrån. Så därför blir mitt uppdrag till er fötter och brister. Så ett litet tips är att ha tålamod. Det är inte skitkul. Men jag lovar att ni kommer tacka mig i längden sen. Så kämpa på med fotövningarna och så ses vi framöver. Lycka till!